Hej och varmt välkomna till Bygg kompetens. Det här är årets sista och vi har faktiskt tagit på med den här webbinarieserien nu i 1,5 år och det tänker vi fortsätta med. För det droppar in allt fler deltagare och man kan ju alltid se de här inspelningarna i efterhand också. Så vi har upptäckt att alla tycker att det här är lika roligt som vi gör. Och vilka är vi då? Ja, vi är 3 stycken finansiärer. Och det här med återbruk kan man ju säga att det är precis det som vi håller på med. Vi vill återbruka alla de fina projektresultat som branschen åstadkommer i de projekten som vi finansierar och som ni i branschen driver. Jag heter alltså Anneli och jag är vd på SBUF. Det är Svenska byggbranschens utvecklingsfond. Och vi är en privat finansiär. Det är alltså företagen, entreprenörerna som är medlemmar hos byggföretagen och installatörsföretagen som får lov att ansöka hos oss. Och det gör de ju förstås tillsammans i olika projektgrupper beroende av ämnet som behövs. Och det är väldigt många projekt på gång. I år har vi gått igenom 120 ansökningar på de 6 tillfällen som vi har öppet för ansökningar, så vi har egentligen öppet hela tiden kan man säga. Det här webbinariet, det vill säga det här med återbruk av fantastiska projektresultat, det började vi prata om förra sommaren då alltså. Och det gjorde vi först då tillsammans, det gjorde vi tillsammans då Kristina och Camilla och jag. Och Kristina från Smart Built Environment, kan inte du säga ett par ord om er? Så. Kristina Gabrieli heter jag och är då programchef för Smart Built Environment och vi är ju då lite bredare än SBUF på så sätt att vi jobbar med alla processer, alla aktiviteter som behövs för att skapa den fysiskt byggda miljön. Så det innebär att vi har projekt som handlar om både offentliga processer, kommunernas processer, men även projektering, byggande, förvaltning. Så att vi har ett brett anslag och programmet har då utgångspunkten i att digitalisering och industriella processer eller industriellt tänk är möjliggörare för att skapa ett hållbart samhällsbyggande. Och så man kan säga att i princip i alla våra projekt finns digitalisering med som en väldigt viktig parameter. Och aktörerna blir ju lite bredare än SBUF, men vi ser ju också att vi har jättemycket samröre och vi har också många projekt som finansieras av både SBUF och Smart Built. Så jag vill lämna till Camilla också kanske. Mm, absolut. Ja, Camilla Byström heter jag och är programchef för Infra Sweden. Vi har vårt programkontor på KTH och vi är ju också med i ibland samma projekt eller tar över dem eller startar upp dem. Och att vara ett innovationsprogram, det finns 17 stycken i Sverige, det är att med hjälp av pengar från Vinnova, Formas eller Energimyndigheten driva projekt inom ett visst branschområde. Infrastrukturens branschområde är transportinfrastrukturen i alla skeden. Från tidig planering via anläggande till drift, underhåll och såklart återbruk. Och återbruk är viktigt även för de här väldigt tunga anläggningarna som ska hålla länge, för det är där det finns väldigt stora besparingar att göra om man lyckas. Så spännande att vi kör det här idag. Ja, verkligen. Och bra att du sa det där Camilla, för att ibland kan man tänka sig att återbruk är sånt som man verkligen själv kan göra enkelt sådär, men det är ju stora, tunga saker som också kan återbrukas och ska göras på ett samhälleligt bra sätt. Men hörni, nu är det faktiskt dags att släppa fram stjärnorna för dagen. För att det vi är tillsammans och himla stolta över, det är ju de projekt som drivs. Så här kommer ni att få höra 3 stycken som har varit delaktiga i projekt finansierade utav oss då, SBUF, Smart Built Environment och Infra Sweden.
och som också behandlar det här ämnet med återbruk på lite olika sätt och inom lite olika områden. Och sen kommer Ellen Einebrandt från Återvinningsindustrierna att reflektera. Och ni får gärna reflektera ni också förstås. Ställ gärna frågor i chatten. Men nu vill jag säga välkommen till Emma. Och så vill vi höra vad SIX-verktyget är för någonting. Ja, tack så mycket. Det ska jag berätta mer om. Emma Östlund heter jag, är hållbarhetschef på 111 Arkitekter. På 111 är vi ungefär 70 arkitekter, planarkitekter och landskapsarkitekter som jobbar i hela Sverige, men med lite extra tyngdpunkt i Mälardalen. Ska vi se om jag lyckas byta bild. Och jag ska alltså berätta om vårt SIX-verktyg. Ett verktyg för att mäta och följa upp det cirkulära arbetet på byggnadsnivå genom cirkulär bas, cirkulär arkitektur och cirkulärt innehåll. Och varför är det viktigt då att jobba med cirkulära byggnader? Det är ju för att byggsektorn står för en så stor del av Sveriges inhemska utsläpp av växthusgaser och även ungefär en tredjedel av allt avfall. Så när man bygger och river så producerar vi dubbelt så mycket avfall som hushåll producerar tillsammans på ett år i Sverige. Och klimatförändringar och minskad biologisk mångfald är ju en av vår tids stora utmaningar. Vårt gamla sätt att producera, konsumera, använda och slänga saker funkar helt enkelt inte längre. Utan vi behöver gå mot mer cirkulära lösningar. Från att plocka ut, använda och slänga går vi mot att underhålla, återbruka, förädla och använda igen. Och SIX-verktyget är såklart inte hela lösningen för byggnadernas omställning. Men vi hoppas att det kan vara en pusselbit för fler att strukturera och jobba med cirkularitet på byggnadsnivå. Och det här verktyget har sin start egentligen i ett utvecklingsprojekt som vi på 111 bedrev tillsammans med Riksbyggen, Bengt Dahlgren, lokalförvaltningen i Göteborg 2019-2020 där vi ville undersöka hur vi kan skapa bostäder utifrån den cirkulära ekonomins grund. Och om vi lyckas definiera, visa och mäta cirkulär ekonomi på ett enkelt sätt på byggnadsnivå. Och vi hade ambitionen att ta fram ett index, ett cirkularitetsindex, därav namnet SIX. Men vi landade i att vi inte vågade vikta samman egentligen cirkulärt innehåll, säg återbrukat material, biobaserat material med cirkulära arkitektoniska lösningar för anpassningsbarhet och så. Så det blev ett verktyg, men namnet har fått hängt kvar i förkortad form, därav SIX-verktyget. Projektet var då finansierat av Boverkets stöd för innovativt och hållbart bostadsbyggande. Och det vi ville undersöka i projektet var om vi redan från början kan anpassa en bostad, en testbädd från Riksbyggen i det här fallet, för att minimera behovet av personifiering och ombyggnader och hur vi kan skapa stor föränderlighet i användandet över tid utan att förlora material när vi byter funktion. Och det kan man ju åstadkomma genom lite olika grepp, både genom att skapa generella rum med hög anpassningsbarhet som passar till många olika användande. Inte bara bostäder utan kanske också verksamheter av olika slag. Och man kan också göra det genom att skapa en hög flexibilitet, att rummen kan delas av och förändras över tid på ett enkelt sätt. Och vi ville också hitta sätt att underlätta för återbruk både in och ut ur byggnaden genom att hålla oss inom standardmått till exempel och en gestaltning som tål olika fyllning inom de här standardmåtten. Så att vi curlar i gestaltningen för återbruksen i byggskedet egentligen. Och så här kan fasaden te sig i den här testbädden för att möjliggöra den här anpassningsbara layouten. Vi jobbade med fönsterplacering som är väl genomtänkt utifrån att en maximal flexibilitet av antal rum. Fönsterbredden är standardmått och kan också bytas till dörrar för att skapa fler entréer i det här huset. Och det ger oss en god möjlighet att jobba med olika storlekar på fönster till exempel i en faktisk utformning i senare skede. Och i slutet av det här utvecklingsprojektet då, Boverket, så tog vi fram ett
eller vi summerade våra erfarenheter i ett Excel-verktyg, då SIX-verktyget. Men vi tyckte att men det är ju tråkigt om det här verktyget ligger i våra byrålådor och vi inte kan dela med oss av det på ett bra sätt. Så då digitaliserade 111 och Bengt Dahlgren verktyget och la det som en öppen, ett öppet webbverktyg för vem som helst att använda. Och det här verktyget består egentligen av två stycken delar. Dels cirkulär data och cirkulärt innehåll. Och i cirkulär data, där har vi spesat att jo, men få kalla sin byggnad eller få hävda att den är cirkulär. Då tycker vi att man behöver jobba med levande loggbok, cirkulära drift och demonteringsinstruktioner. Materialinventering på plats om det finns befintlig bebyggelse. Man behöver jobba med teknisk och estetisk livslängd och minimerat avfall i sina produktval. Den cirkulära arkitekturen, där pratar vi om anpassningsbar projektering, design for deconstruction, design för återbruk i nästa livsfas, men också generalitet och flexibilitet och elasticitet som arkitektoniska grepp. Och så har vi en del med cirkulärt innehåll som är då återbrukat, återvunnet och biobaserat material. Och så visar vi då det jungfruliga materialet som vi vill minimera egentligen. Och så här ser verktyget ut inne i webbapplikationen. Och vi är ju så glada för att vi har kunnat förenkla verktyget ännu mer med stöd av Smartbilds innovationsidé via Formas. Och kunnat skapa en förenklad importfunktion. Vi har också gjort en behovsanalys hos användare i verktyget. Vi har ungefär 200 användare och bjöd in våra användare till workshops för behovsanalys. Vad ser man för behov av utveckling och förenklingar? Vi har också kopplat verktyget till Boverkets klimatdatabas genom API för att direkt i verktyget kunna välja från Boverkets generiska klimatdata och se vad har mina val för klimatpåverkan då? Och vi har också en förenklad exportfunktion från verktyget till Excel så att vi kan lägga in det i våra digitala modeller igen. Här ser ni några av de förenklade funktioner som vi har skapat. Ska jag se om jag kan peka också. Dels så har vi en importmall för den förenklade import. Vi har också lagt till att man kan rensa alla produkter, exportera bilder, exportera produkter och importera produkter. Tidigare i den första webbapplikationen så var man tvungen att mata in alla data manuellt. För vår budget räckte inte till en mer avancerad utveckling i ett första skede. Ska vi se. Och så här ser det ut då, kopplingen till Boverkets generiska klimatdata via API. Och det här uppdateras då automatiskt i SIX-verktyget eftersom det är en API-koppling så uppdateras det när Boverket uppdaterar sina klimatdata. Och ni hittar verktyget på hemsidan hållbarbyggnation.se om ni vill gå in och testa. Det är gratis för alla att använda så det går att skapa ett användarkonto och testa i sitt projekt. Och ska jag säga, vi använder det här verktyget dels för att strukturera det cirkulära arbetet, sätta mål och mäta och följa upp. Och så kan man jämföra också en baseline till exempel med ett resultat. Så det var kort om SIX-verktyget, men ni hittar all info på sidan Hållbar byggnation och även verktyget i sig. Anneli, du får slå på din mikrofon här, för nu har den tyvärr hoppat ur. Då får jag säga tack igen till dig, Emma. Och vilken fantastisk tidshållning du hade också på din presentation. Då får vi tid också för lite frågor. Mina första frågor är egentligen, är den anpassad för en speciell typ av användare, verktyget? Vad ser ni för användare? Jag skulle säga att den är anpassad efter flera olika användare. Vi hade ju ett väldigt brett perspektiv i originalprojektgruppen med både byggaktör, fastighetsägare, teknikkonsult och arkitekter. Så vi har liksom hittat en uppbyggnad tycker jag som passar
alla våra perspektiv. Så jag hoppas att den attraherar och funkar oavsett aktörsperspektiv. Mm. Funkar den för alla material? Vad har ni märkt där? Hur menar du då? Jag förstår inte. Kan ni få in fakta om alla material? Eller ni koncentrerar er på det som finns i Boverkets databas? Ja, det skulle jag säga. Det är där vi har, eller det kändes hanterbart i den här utvecklingen. Mm. Vi har ingen koppling. Vi gör inte anspråk på att SIX-verktyget på något sätt ska ta över sig OneClick eller BM, byggsektorns miljöberäkningsverktyg, som ju har koppling till EPD-databaser och så. Så avancerat tyvärr inte det här verktyget, utan det är ett ganska förenklat verktyg. Men däremot går det att importera sin resultatrapport från de här andra verktygen om man vill, för att då få upp de här diagrammen över cirkularitet och kunna lägga till cirkulär basarkitektur i sitt projekt. Är det lika användbart för nybyggnation som för renovering? Har du tänkt det? Ja, det skulle jag säga. Vi hade ju nybyggnationstake i vår testbädd. Mm. Men vi har själva använt verktyget i hyresgästsanpassningar till exempel. Och tycker att det fungerar bra. Där får man göra en avvägning hur mycket man vill lägga in om det som bevaras i befintlig byggnad, tänker jag. Om man vill bygga upp och importera alla de mängderna och hävda att det är ett återbruk. Eller om man ska fokusera på det man bara förändrar. Mm. Men det kan man göra. Man blir lite nyfiken på det här SIX. Som gammal språkvetare så har jag många gånger använt LIX-verktyget som sagt var, där man studerar läsbarhet i text. Och jag antar att det var precis det som ni hade tänkt där. Men om du kan utveckla, jag förstår att det kan vara svårt. Du sa att när ni övergav, det är ett bra namn, men ni övergav tanken på att göra ett index. Hur går tankarna vidare där? Namnet på verktyget hade satt sig så mycket i projektgruppen och så. Så vi har faktiskt inte tänkt på att, eller liksom funderat på att byta det. Men det är ju, ja, det kräver ju sin förklaring varför det heter som det gör. Så det är väl en erfarenhet från eller till kommande projekt när man ska jobba med förkortningar. Men vad var det som gjorde att det blev så svårt med det indexet? Var det bara för att det finns en sån mängd olika enheter att ta hänsyn till? Eller vad var det som hände med själva indexet? Ja, men både enheter, men sen också för att få ett index så att vi skulle värdera då byggnaden mellan 0 och 1. Eller så, det är ett max, så hade vi svårt att värdera, tycker vi att återbruk är mer värt än biobaserat material till exempel i den cirkulära ekonomin eller i ett sånt här index. Eller ska alla perspektiv få samma värde, att det är lika mycket värt att göra en anpassningsbar byggnad, det viktas lika starkt som att använda återbrukat material och biobaserat material. Mm. Vi hade också en referensgrupp med personer från Sunda Hus, RISE, IVL och CradleNet som är experter på cirkulär ekonomi och bollade det här mycket med dem också. Mm. Men kom fram till att nej, branschen är inte mogen att vikta de här mot varandra. Liksom. Men det kanske var en feg utväg. Det kanske är en framtida utveckling. Feghet kan vara det absolut mest modiga man kan ägna sig åt. Men däremot kan det ju finnas möjlighet framåt då. Ja, absolut. Ja. Tack snälla Emma, oerhört intressant att se vad som händer framöver. Du, den här testbädden, var finns den någonstans förresten? Det är bara en teoretisk testbädd, ska jag säga. Vi har tävlat med den i markanvisningstävlingar och så för att försöka tillsammans med Riksbyggen för att få den genomförd. Men än och jag så som länge, vill låta titta. Ja. Exakt, vi jobbar vidare. Då får vi göra det framåt. Tack snälla Emma. Tack. Det är dags att släppa lös nästa återbruksämne.
Och ja, det har ju naturligtvis med varandra att göra. Men nu är det dags för William och vi ska få höra mer om återbruk av stål. Ja, tack. Hoppas att jag hörs så att ni kan se bilderna jag vill visa. Definitivt. Ja, bra. William Musson heter jag. Jobbar som byggingenjör på Development. Och där sysslar jag mest med stålkonstruktioner och de är mest med hållfasthetsaspekter. Men på senare år har vi även börjat kika lite på återbruk. Och då är den synvinkeln som är kopplat med hållfasthet och hur vi kan återbruka utan att minska på säkerheten. Men så det är det jag ska prata om. Men först kanske vi kan ta ett steg tillbaka och se varför vi vill återbruka överhuvudtaget. För här ser ni kretsloppet för en stor produkt. Och det kan vara till exempel en balk i en byggnad. Så någon gång måste man ha brutit malm i en gruva. Och sen reducerar man malm till järn och så vidare till stål och till en produkt som kan vara till exempel en valsad balk som då monteras in i en byggnad eller en bro och sen används det ett antal år. Och när man läsnar på huset och det rivs så blir balken till skrot och då kan det smältas och bli till en ny produkt och det kan bli till en ny balk. Och det som händer är att första varvet man gör när man har malmbaserat stål, då ger det upphov till klimatutsläpp som man ser här, den där stora röda balken här. Så man kan säga som tumregel att 1 kilo malmbaserat stål ger upphov till 3 kilogram koldioxidutsläpp. Men i stort sett 100% av det stål som kommer därifrån återanvänds efter ett varv. Och då blir utsläppen mycket mindre, men de blir inte helt borta. Så man måste ju ha en insats med energi och då även koldioxidutsläpp när man smälter produkterna och gör nya. Och det är det man ser här, det här återvunnet stål. Där har man lyckats minska utsläppen från 3 till ungefär 1 kilo per kilogram stål. Så det är inte dåligt. Och där är vi redan idag. Men det man skulle kunna göra är att korta kretsloppet. Så när man har en byggnad eller en bro där. Och man demonterar balkarna istället för att sälja dem som skrot. Så skulle man kunna hitta ett projekt där man behöver just den typ av produkt. Och återanvända det direkt utan att gå igenom smältningen där. Och om man gör det, då blir klimatutsläppen i princip noll. Alltså det är lite energi för demonteringen och kanske lite transport. Men i jämförelse till återvunnet och malmbaserat så är det väldigt mycket bättre. Men så stål lämpar sig också jättebra till återbruk för det behåller sina egenskaper även efter 50 år. Om inget särskilt har hänt som ett barn till exempel, då är stålet lika bra efter 50 år än när det kom nytt från fabriken. Men däremot finns det olika sorters stål. Och som det är idag så har man som regel tappat bort den information. Man vet inte vad som är inbyggt i huset. Så då måste man ha en metod för att ta reda på vilket stål det handlar om. Så att man inte överskattar egenskaperna i nästa led. Så det vi har jobbat med. Vi har tagit fram en branschstandard för kvalitetssäkring av återbrukat stål. Som fungerar för stålprofiler, alltså balkar och pelare, och det är den största vikten av det som kan återbrukas. Och det finns metoder för att prova stål och få fram egenskaperna, men de baserar på att man
kapa bort en bit och förstöra den på ett kontrollerat sätt i ett labb. Och det är kostsamt. Så vad vi har jobbat med principen bakom den där branschstandarden är att använda så lite förstörande provning som möjligt och istället använda oförstörande provning för att göra en första sortering. Och om man kan göra det så blir i slut återbrukat stål likvärdigt med nytt. Och det kan blandas ihop så det blir mycket enkelt för konstruktörer och arkitekter att använda det. Så den handbok eller branschstandard den finns att köpa hos Svensk Byggtjänst. Och den innehåller bakgrundsinformation lite mer pedagogiskt. Och sen finns det en till del 2 som går att ladda ner gratis från vår hemsida eller Mekaniska Verkstädernas Riksförbunds hemsida, mbr.se. Där har man bara kraven om man direkt vill tillämpa metoden utan att vilja lära sig mer om bakgrunden. Så men när den publicerades så blev vi kontaktade av Stena Stål och Skanska som tyckte att det lät intressant. Och det byggs på en bra teoretisk grund men det är ändå något nytt. Så de ville testa i praktiken för teori och praktiken skiljer sig lite grann. Så Skanska hittade ett projekt på ett fläktrum uppe på ett hus i Stockholm. Som de kunde tänka sig bygga med återbrukat stål. Och sen gav de i uppdrag åt Stena Stål att hitta material som skulle fungera. Och Stena Stål hittade då ett testbord på ett labb i Göteborg som de fick köpa. Och då fick vi de där balkarna, ett parti med balkar som såg likadana ut. Och då tog vi på oss overaller och gick ut och mätte. Så det är dels geometrin, man måste få fram storleken på balkarna. Och sen använde vi även hårdhetsmätning med en portabel hårdhetsmätare. Som man använde då för att mäta hårdheten på balkarna. Och det finns en korrelation mellan hårdhet och styrka. Så man kan säga att ju hårdare balken är, desto starkare är den. Så principen, idén med vår metod är att man kör den där oförstörande hårdhetsmätningen på alla balkar i ett parti. Och om man ser att de är alla lika hårda så vet man att de är alla lika starka. Så då behöver man inte testa alla mer ingående utan det räcker att plocka en balk för partiet, kapa en bit och skicka det till ett labb. Så i det här pilotprojektet jobbade vi med RISE. Det var de som gjorde provningen i labbet. Och då får man till slut en komplett rapport med alla egenskaper som en konstruktör behöver för att dimensionera balken. Och resultaten då av projektet det var att vi fick fram praktiska rekommendationer för den där oförstörande provningen. Så inte bara teoretiskt vilka standarder man ska följa utan också med praktiskt hur man ska jobba. Och sen som sagt RISE var med i projektet och gjorde en till granskning av metoden. Vi hade redan den godkänt av Nordcert. Men nu fick vi även godkännande av RISE, så det fungerar. Och genom att göra det i praktiken så kunde vi ta tid och se hur mycket det kommer att kosta att prova. Både i labbet och sen ute i fält med de bärbara apparaterna. Och det vi kom fram till är att kostnaden för provningen kan bli mellan 2 och 3 kronor per kilo. Så utifrån den resultat så har nu Stena Stål valt att satsa på återbruk. För det blir möjligt för dem att
ta in gammalt material och testa det. Och priset blir inte mer än en för nytt stål. Så de planerar ju att bygga upp ett lager, för det var också någonting som vi lärde oss i projektet, att det blir svårt att snabbt hitta rätt balkar, utan man måste kunna ha lite framförhållning. Så lagerhållning kommer vara en förutsättning, men eftersom kostnaderna för provning är så små, så kan man investera i det i förväg. Och sen finns det en stor efterfråga på återbrukade produkter. Så nu, det bästa resultatet är att det är igång. Så det är Stena Stål har satsat på det, och även en annan grossist, Timmer, har också börjat leta efter återbrukade balkar som man kan sälja bredvid deras nya. Så jag tror att jag har använt mina 10 minuter, eller? Du är också exemplarisk på att hålla tiden, jättebra. Och jag vill också passa på att säga att vi har ju förstås SBUF-rapporten, hela branschen har ju också satsat på det här projektet. Och vi har fått stor uppmärksamhet, kan jag säga, när vi har delat resultaten. Så att det ligger ju fritt också tillgängligt på våran webb. Det finns frågor i chatten, men jag har en första fråga, William. Du sa att det är stor efterfrågan, men anar du att det skulle kunna finnas ännu större efterfrågan? Är det fler? Vad krävs för att återbruk ska bli ännu vanligare? Ja, alltså efterfrågan är ju stor. Jag pratar mest med konstruktörer i mitt jobb, och de är redo att använda det. De ser inga problem och de vill gärna använda återbrukat stål. Men det är tillgången som är inte så stor. Är det tillgången eller är det här du nämnde en utmaning i att se vad det är för innehåll? Den biten tycker jag att vi har löst. Ja. Så det kan man inte längre använda som ursäkt. Utan, och det tror jag inte många gör nu för tiden. Men det är verkligen tillgången. Så det finns mycket. Alltså det är många projekt och bra initiativ för att göra det enklare i framtiden. Det måste man också trycka på, att lagra information i databaser så att man vet vad som finns i byggnaderna, i konstruktionerna. Så då behöver man inte längre lägga pengar på att testa. Det är bara att ta fram informationen. Och det vore väldigt bra på sikt, men nu har vi inte den informationen. Oftast finns det ingenting. Man vet att det står, men man vet inte vilken sort. Men det har vi löst. Och så största problemet jag ser är att man, när det rivs, så måste det gå fort. Så man tar sig inte tid att demontera. Det är ju en aspekt. Det är lite svårare. Sen om man ska göra det. Det finns kostnader för demontering. Så det lönar sig kanske inte om man ska demontera en hel byggnad varsamt, bara för att plocka fram 2 eller 3 stålbalkar. Så det var, oftast finns det andra materialtyper eller byggprodukter i byggnaden. Så om man kunde plocka mer än bara stålbalkar, då skulle man kunna sprida kostnaderna på flera saker. Så till slut demonteringskostnader blir rimliga för var och en av produkterna. William, din presentation har rönt en hel del frågor i chatten och också lite synpunkter på att materialanalys kan man göra idag. Och sådär. Jag tror att vi får göra så här. Ska vi ta en fråga, Therese? Till William. Ja, jag tycker det. Då kanske vi svarar lite kort på den då. Och den här tyckte jag var intressant. Hur många gånger kan man återbruka samma volym stål med dagens teknik? Ja. Många gånger som helst, tror jag. Om man kan göra konstruktioner som baseras på
mer standardiserade lösningar, då tror jag att man kan återanvända dem hur många gånger som helst. Det som kan vara ett problem är att om man börjar med en pelare till exempel, om man är tvungen att kapa en bit av den, till slut blir den så kort så att den inte ryms i någon byggnad längre. Men det är ingen riktig begränsning. Och i så fall finns det alltid möjlighet att återvinna, alltså att smälta ner. Tusen tack William. Får be dig också att svara på frågorna som flödar in i chatten här under tiden. Så fortsätt att fråga. Tack snälla för din presentation. Jag anar att det skulle kunna finnas ett ny yrkestitel. Återbrukskoordinator vore ju bra i branschen. Ja. Nu är det dags för nästa ämne och det är dags för nästa talare. Och då ska vi släppa in Erik och få veta ännu mer om optimering och digitalisering av spårinfrastruktur. Varmt välkommen till scenen, Erik. Tackar. Så där, yes. Erik Lindvall heter jag. Jag var på RISE och en enhet som heter Dimension och position. Jag jobbar som forskningsingenjör och har hållit på med ett projekt som heter digitalisering och optimering av spårinfrastruktur. Som har under rubriken då ett bidrag till prediktivt underhåll av spårväg. Och projektet som vi har gjort är en genomförbarhetsstudie där vi har fått finansiering från InfraSweden. I projektgruppen då, så vi var tre personer, jag och mina två kollegor Karsten och Karl-Henrik. Och det här med prediktivt underhåll då. Så, innebär då att vi har samlat in och analyserat sensordata, och i detta fallet så har det varit accelerometerdata. Det vill säga hur fort ett tåg eller vagn, you name it, lok, rör sig i de olika riktningarna. Och syftet med den här analysen då är för att kunna upptäcka små skador, kort och gott upptäcka små skador innan de blir större skador. Och med det också då förmodligen skulle en större skada då kräva längre avstängningsperioder och liknande för att reparera. Hur vi då gjorde detta var att vi simulerade en spårmiljö på våra lokaler här i Borås. Så i bilden till höger där så har vi våran järnväg då, om vi säger så. Och loket i detta fallet är den som är markerad med trea där. Och den här loket då, om vi säger så, eller släden, färdade vi fram och tillbaks över på den här banan. Där skrev jag också en accelerometersensor mäter då hur snabbt ett objekt ändrar sin hastighet i en viss riktning. Så att när ett tåg då kör över en spricka, som i detta fallet simulerar genom att fräsa ner sprickor i rälsen, så mäter den här sensorn av i det fallet hur fort tåget hoppar uppåt eller neråt, om man säger så, om man mäter i vertikalled, vilket ger störst utslag i fallet av att man kör över en spricka då. Och de här sprickorna var tämligen små. Ni har måtten där. Men vi pratar på att de har en sprickbredd på cirka en centimeter och ett sprickdjup på drygt en millimeter. Så att det är liksom inga stora sprickor vi pratar om. Analys av den datan vi samlade in då innebar att vi gjorde, som det heter, diskret wavelet transform. Som kort och gott är att du har en serie hög- och lågpassfilter som du konvolverar med din tidsserie som du har samlat in.
så att man i nivåer kan analysera frekvensinnehållet i din tidsserie och så sätt filtrera ut brus och ja, så att du får en mycket städad signal. Sen så utförde vi också en tidsserieanalys som var där vi la stor vikt och tid för att kunna para ihop olika tidsserier, för att som ni kommer få se sen under resultatdelen så vill man kunna lägga så som vi gjorde då, att vi färdade loket fram och tillbaka över rälsen, och allt eftersom så bygger du på olika tidsserier, och det vi vill göra är att kunna lägga dem på varandra, om man säger så, för att sen se hur de liksom växer ihop, om vi använder det ordet. Och poängen med det då är att sanna anomalier som man får när man kör över en spricka till exempel, eller någon annan ojämnhet, är att de tror vi skulle förstärkas, medan signalbrus och annat brus som är mer randomiserat skulle försvagas, för att i takt med att du adderar signaler på varandra så tar de ut varandra. Och metoden som vi använder för att titta på om vi kan använda för detta då kallas dynamic time warping. Och då kommer ju såklart frågan om positionering och sånt in också. För att kunna aggregera de här tidsserierna då. Och lite kort resultat, eller lite kort, men resultat är då att vi använder två olika accelerometrar. I alla de här bilderna så har vi antingen 7 eller 6 olika tidsserier som vi har lagt ovanpå varandra. I varje diagram då så är det utmarkerat vart de här spricksätten som vi fräste ner i rälsen ligger, och de ger ju tydliga utslag. Medan man ser här har vi spricksätten och sträckan mellan spricksätten som är ungefär 1,5 meter. Har liksom bruset i princip slagit ut sig själv tack vare det faktum att vi har adderat och synka tidsserier då, så att det blir väldigt tydligt vart spricksätten är. Och då ska man komma ihåg att de här hade ungefär ett sprickdjup på lite drygt 1 millimeter, så att det är liksom inga tydliga sprickor vi har, men ändå så blir det ju väldigt tydligt att här har vi en potentiell skada som tack vare aggregeringen av tidsserier växer upp och blir väldigt tydlig. Det som, och den, ja, som ni ser, den syns ju alla de här olika plottarna här då. Något som var väldigt intressant var att vi också ser strax före spricksätt 1 så växer det upp någonting som vi själva inte hade fräst ner. Det har förmodligen en dimension som är mindre än de sprickorna vi själva hade fräst. Men den ploppar upp i de 4 olika oberoende datasätten tillsammans och växer allt eftersom. Så att förmodligen så kanske det finns en ännu mindre spricka där, det må vara en svetskarv eller något liksom inte av betydelse rent praktiskt så, men ur ett teoretiskt perspektiv så är det ju väldigt intressant att se att metoden faktiskt hittar saker som jag själva inte visste fanns. Man kan ju ana även att det ligger någonting i början på tidsserien också, någon form av ojämnhet som poppar upp i de 4 olika oberoende datasätten. Och över hela tidssignalen så visst, brus förekommer på sina ställen, men det blir klart och tydligt enkelt att kunna urskilja de, om vi säger så, sanna anomalierna. Och där var jag klar. Jag var lite snabbare än min tid, men... Jag tycker du var ganska spot on faktiskt. Ja. Det här var inte jätteenkelt ämne. För dig kanske. Och jag tänker på är det här applicerbart, den här metoden är applicerbar på allt möjligt material? Jag blir bara så nyfiken.
Ja, alltså, ja, det är den. Det enda den kräver, om man säger så, är ju att du har den här sensorn som vi har använt, alltså en accelerometersensor. Sen kan du i princip, du skulle kunna ha en sån sensor knuten kring din fotled och liksom släpa foten längs med golvet, om du förstår vad jag menar. Då blir du å andra sidan en fråga om brus som kanske blir problematiskt. Men ja, det går att applicera på vilka material som helst egentligen. Då. Ja, nu är det på järnvägsräls som är helt och hållet som ni har koncentrerat er på. Ja, men det finns ju tankar och idéer om att kanske testa det här på bilväg också. Att man skulle sätta en sensor på en bil och se hur den kan hitta, på engelska säger man väl potholes, liksom hål i asfalten till exempel. Sprickbildning överhuvudtaget liksom, ja, för renovering. Ja. Hur långt tycker du att ni har kommit i det här projektet och vad ser ni framför er skulle kunna komma? Det som vi absolut skulle vilja göra är ju att komma i kontakt och få testa den här metodutvecklingen som vi har tagit fram på live liksom tåg i trafik. Och då gärna tåg, om det så må vara reguljär trafik eller godståg, men tåg som trafikerar samma sträcka fram och tillbaka då, för att kunna det här tänket att man kan liksom lägga tidsserier på varandra och se hur de växer ihop över tid och på så sätt låta en liten spricka bli stor i teorin, men i praktiken så är den ju lika stor som den har varit hela tiden då, om man ser. Bara en rekapitulation på något sätt. Och vad händer? Låt säga liksom att ni kunde testa det här live, som du säger. Och då upptäcka saker och sen kan man köra fram och tillbaka. Vad händer sen? Vad kan man göra sen rent konkret? Det som är ju jag nämnde det där, men att det här med positionering blir ju genast en fråga den dagen man är ute i trafiken. Nu var vi ju på en krockbana då, som det kallas, 50 meter lång. Vi vet vad sprickorna är själva, för vi har själva liksom satt dem där. Men den dagen du testar på en järnväg, en riktig järnväg då, så är det ju viktigt att veta att du också loggar positionering så att du kan skicka en rapport till, om vi kallar dem serviceteam eller reparationsteam, så att de vet var längs med sträckan de ska, vart de ska åka och vart skadan befinner sig. Och då är det ju också noggrant med ganska hög kvalitativ positionering. En vanlig GPS i mobiltelefonen har väl en osäkerhet på 6-7 meter kanske, och leta efter en spricka som kanske är 3 mm djup med en osäkerhet på 6 meter. Om man har det, då kan man behöva gå och leta ganska länge på rälsen. Så att det är ju bra att liksom smalna ner den här. Men det finns det tekniker för idag också. Mm. Nätverks-RTK bland annat, för att liksom kunna få en bättre positionering. Så det gäller att gifta ihop de två teknikerna för att kunna applicera det liksom, på riktigt sen då. Väldigt specifikt användningsområde inom återbruk eller vad man nu ska säga, men det blir att kunna bruka rälsen längre och längre och längre. Jag vet att vi har en fråga i chatten, Therese. Ja, det har vi. Mm. Och den är så här: om ni har tittat på spricktillväxt i broar med denna teknik, och kanske då om ni inte gjort det, skulle det vara en möjlig fortsättning? Vi har inte tittat på det. Det skulle absolut, tänker jag, kunna vara en möjlighet. Där blir det som man får utveckla då är kanske någon form av vagn eller släde, eller om det så må vara någon handhållen lite grej, men så att du kan föra den här fram och tillbaks längs med bron för att och om du puttar den till exempel. Men det jag skulle säga var då att då får man också tänka på att man inte skakar den, eller att du kanske har bilväg som är allt för brusig, för att vibrationen från bilar kan ju då orsaka mätserien som du försöker samla med bron, och så kanske
Men där knyter man också an till, kan man också knyta an till den här brusreduceringstekniken, signalbehandlingen, att förmodligen så kanske man kan filtrera bort mycket bilbrus och då kunna få cleanare data. Och poängen med det då är ju att då kan du hitta mindre skador. Det är klart, skulle du köra över en jättestor spricka i en bro, den är ju ganska lätt att hitta då, även om det är brus i bakgrunden. Men vill du ner till de här riktigt små sakerna? Tusen tack, Erik. Superintressant det här också. Och nu, Ellen, vilken reflektion du måste ha gjort här. Vilken resa vi har varit ute på, ifrån SIX-verktyget via återbruk av stål och nu rakt in i sprickbildningar i räls. Vad tänker du, Ellen? Och sen en liten kort presentation. Vem är du? Vi brukar göra så att vi bjuder in en smart person ifrån branschen att reflektera över de här presentationerna. Välkommen, Ellen. Ja, men tusen tack, Anneli. Precis, Ellen Einebrandt. Jag jobbar för återvinningsindustrierna, mycket med policyutveckling. Har den stora äran att få bli vd vid årsskiftet. Och jag är också verksamhetsledare för ett företagsnätverk som heter Circular Sweden. Så vi jobbar mycket med cirkularitet och fantastiskt att få bli inbjuden hit idag. Jättespännande projekt, jätteroligt att få kommentera samhällsnyttan, och att hinna göra det på 5 minuter är ju omöjligt. Det finns hur mycket som helst att prata om, känner jag. Men jag tar lite kort om varje projekt och jag tycker att det är otroligt roligt, mitt, man får inte säga favoritprojekt här, men det här med återbruk av stål är ju jättespännande tycker jag, och jätteviktigt. Och väldigt spännande om vi kan få till en storskalighet. Det skulle kunna få oerhörd effekt för minskade koldioxidutsläpp, som jag tycker är det viktigaste att fokusera på när vi pratar cirkularitet. Och jag ser att det här med smidig lagerhållning och logistik kanske är den största utmaningen i det projektet. Det är en nyckelfråga att få till det, en lagerhållning som kanske i alla fall kan finnas i storstäder. Hela landet kanske är en omöjlig tanke. Men att få till en återbrukslagring som fungerar för stål tror jag har större potential än kanske en del annan återbrukslagring som finns idag, där det är mycket material som kanske inte nyttjas utan ligger på hyllor och det finns inte riktigt alltid en fungerande logistik. Men jag tror att det kan göra det för stål, just för att det är kostnadseffektivt och väldigt stor klimatnytta med att återbruka stål. Jag tror att man kan få en rotation på det här materialet. Och sen ser jag då, om man ska drömma lite framåt, att i framtiden kanske den här provtagningen skulle kunna göras direkt på befintlig konstruktion. Alltså min dröm är ju att arkitekter ska designa en byggnad genom att låta så mycket som möjligt av materialet sitta kvar och sen designa utifrån det. Så stålbalkarna kanske ska stå kvar och då kanske provtagningen kan göras på plats. Det är ju min visionära bild. Och kanske andra material också såklart kan sitta kvar och provtas på plats i högre utsträckning. Det är ju den stora utmaningen för designers nu, tänker jag. Men sen också SIX-verktyget, jättebra initiativ. Det kan ju verkligen förlänga livslängden och därmed också minska materialanvändningen. Och då också minska koldioxidutsläppen. Och jag skulle säga att det här projektet driver ju verkligen mot en ökad användning av återbruk och återvunnet och biobaserat material. Du lyfter design för återbruk och där ser jag ju också en potential att lägga in design för återvinning och att använda material som kanske är mer rena och enhetliga. Just nu, i alla fall inom återvinningsbranschen, pratas det mycket om att byggmaterialen blir mer och mer komplexa och sammansatta och svårare att återvinna. Så där kanske vi också skulle kunna ha en utvecklingspotential att prata mer om användning av rena material som inte är sammansatta. Utan att det blir enklare att återvinna dem och kunna använda dem igen. Om vi inte alltid hittar bara återbrukade material. Och sen har vi digitalisering av spårinfrastruktur. Otroligt viktigt projekt. Inte minst för att kunna förlänga livslängden och minimera kostnader och därmed också då minska materialanvändning och öka samhällsnyttan. Väldigt många olika nyttor i det projektet. Och jag skulle ju jättegärna vilja se den här typen av digitalisering och sensordata på andra områden inom bygg och infrastruktur. Det är kul att du
att du lyfter att den möjligheten finns och att ni redan kikar lite på den möjligheten. Järnväg kanske känns som det första och viktiga steget att börja med. Det finns en sån stor potential där. Jag hoppas ju att det här projektet ska kunna skalas upp och att ni kan täcka hela Sveriges järnväg i en pott. Det vore väl en bra målsättning. Men sammanfattningsvis då, otroligt roligt att få höra om alla de här projekten och att ni verkligen driver på cirkulariteten. Alla projekten verkar ju för längre livslängd på produkter och material och bidrar, skulle jag säga, till kraftigt minskade koldioxidutsläpp om de skulle skalas upp. Och det är jätteviktigt, tycker jag, att vi inte ska cirkulera för cirkulerandets skull. Vi ska aldrig flytta saker i onödan och bara driva transportkostnader. Utan att behålla en produkt eller ett material så länge som möjligt, på samma ställe som möjligt, under så lång tid som möjligt, är ju helt avgörande. Så cirkularitet måste alltid handla om att minska utsläppen och spara på resurserna. Och det är ju det som är i fokus i alla de här projekten som har presenterats nu. Så guld värt, stor potential till minskade koldioxidutsläpp om vi skalar upp. Tusen tack. Och stort tack till dig, Ellen. Verkligen, vilken fantastiskt bra summering. Och det känns som att man behöver kroka arm på alla möjliga sätt. Och det här är ett sätt. Nu har ni hört om varandras projekt. Alla ni som har lyssnat har hört om de här projekten och tänker säkert att det där som vi håller på med kanske också skulle kunna gå och kroka arm med där. För det är ju det som faktiskt den här seminarieserien är till för också. Jag vill verkligen säga stort varmt tack till Emma, till William, till Erik och till Ellen för att ni var med i dagens program. Och också i och med det fundera lite grann över nästa år. För då tänker vi fortsätta med byggkompetens. Och då kanske vi ska ta och titta på programmet lite grann över nästa år, Therese. Vi har redan bokat in några tillfällen och vi fortsätter med cirkularitet och återbruk redan i januari. Och man skulle kunna säga att vi fortsätter även sen i februari. För det här med data är ju, det pratade ni om allihop tror jag i de här presentationerna. Det är ju jätteviktigt för att kunna återbruka på rätt sätt. Och sedan fortsätter vi har en lång rad teman och så händer det så mycket så att man vill liksom vara lite på den aktuella bollen också. Men vi har redan inbokade tillfällen och fortsätter med de här lunchseminarierna. Och då finns det väl ingenting annat än att jag får liksom passa på att önska er alla en riktigt god jul och SBUFs och Smart Built Environments och Infra Swedens vägnar. Välkomna tillbaka till Byggkompetens nästa år. Tack för idag.